25:33. Albin bestämmer sig för att skänka pengar till Rädda Barnen. Första månaden skänker han 10 kronor och sen tänker han dubblera sin gåva varje månad. Skriv en formell för hans gåva i kronor efter x månader. Efter hur många månader är hans gåva större än 1 miljon kronor om han fortsätter som han som tänkte? Pröva dig fram, säger det ju. Och då kan man, det i skulle dubblera ju. Så det måste vara från 10 multiplicera med 2. Därför att för en, det skulle öka 100% hela tiden. Dubblera betyder det. Så 2 upphöjt till x betyder det. Så att andra gången han ska ge, det är 20 kronor sen. Ja, så blir det 40. Skulle vi prova oss fram, kan man tänka på den här nu då. Om jag har 2 upphöjt till 5 kanske, om vi säger så. 2 upphöjt till 5. Det är 32. Men jag har bara 10 där. Men jag kan göra den till 15. Ska vi titta. 2 upphöjt till 15 på era miniräknare. Ni skulle prova er fram. 2 upphöjt till 15. Vad får jag då? 32 768. Det är inte det heller. Så det går inte. Vi har provat det. Gånger 10. Det ska vara 327. Så det är mer än 15 då. Vi provar 20. Vi har provat 2 och 15. Och det skulle ge oss 32 768. 2 och 20. Så ger oss 2 upphöjt till 20. Nu kan det mindre då än den här. 1 048 000. 0 048 000. 1 048 576. 576. Det betyder att någonstans där är 1 miljon. Så vi ska 219 istället. Mer än 1 miljon. Gånger 10. Större än 1 miljon. Upphöjt till 19. 2 upphöjt till 19. Det betyder halvera på den. Gånger 10. Så har jag 5 miljoner redan. Nej, det var 500. Okej. Och 16. Det betyder 32. Dubbelt så stor på den här. Så får jag 64. Ja. 19 är kommer vi till 524 288. Och det är mer än 1 miljon redan. Provar vi 2 och 18. Så får vi 2 upphöjt till 18. 262. 144. Multiplicerar man med 10 den. Så har vi 2 miljoner. Det är mer än fortfarande. Så tar vi 17. 2 upphöjt till 17. Har vi 100. 131 000. 0,72. Nu kanske.
likna någonting här. Multiplicerar vi med 10 den, så har vi 1 miljon, 1,3 miljoner. Provar vi 16 så att vi ska vara säkra, så 2 upphöjt till 16. 65 000 och gånger 10, det är 650 000. Så det funkar inte den här nu. Och det här är det. Det tar 17 månader. 17 månader. Den här som jag har använt nu då. Det, jag tror det går inte att gå igenom allting som vi har gjort. Men om man vill göra... man vill göra så att det blir grafisk istället. Har ni grafräknare så ni kan hela tiden titta på den. Så vi kan göra graf på den. 10 multiplicerar med 2 upphöjt till x. Så har vi draw. Zoom. Auto. Så att vi ser riktigt hur den ser ut. Nej. Windows först. Standard. Så att vi ser. Standard. Ah, det är lite bättre. Där är den. Och då skulle vi titta på. När det är en miljon. Mer än en miljon. Så ska vi titta att det är en miljon. Så ska vi titta. Gesol. Excel. 1 miljon. 2, 3, 4, 5, 6. Not found. Så draw. Zoom. Out. Så blir det mindre. Zoom. Out. Så det blir mindre. Oj, oh, det var verkligen. Och vi gör exakt samma, så en gesold x-skal. 10 upphöjt till 6. Jag kan använda det också. Som ni ser är det 16,6. 1 miljon. Att vara exakt är det 16,6. Så det är ungefär 17 månader. Det 17 månaden. Som vi har skrivit här. 17 månader. Det där. Sen kommer det mer än 1 miljon. Och ännu mer.